ett ord för sådana som du. Och det är ondska. Ondskan i sin renaste form. Erik Ponti! Nu hör du upp. Jag vet hur man ska andas och inte andas. Man ska tänka för att inte svimma eller bli galen. Jaha. Vad är din farsa? Han är död. Vad hörde jag? Du där! Men det var inte jag. Du har knullat med Pierre Tanguy. De enda som kommer få veta något är Pierre och Maria. Vadå? Jag har inte gjort någonting. Ingen chef nu, kom hit.